Canvas kan skicka mail till mig när det händer någonting i någon av mina kurser. Det kan faktiskt vara rätt så irriterande. Det känns som det blir jättemånga onödiga mail. Men det här går att ställa in fiffigt både för Canvas generellt och på specifik kurs. Och jag tänkte jag ska visa hur jag har gjort mina inställningar så att jag har nytta av mailen och inte blir irriterad när de kommer. Jag börjar med de generella inställningarna. Och de görs genom att klicka på konto och välja aviseringar. Här går det då att ställa in vad jag vill veta genast, vad jag vill veta dagligen och vad jag vill veta veckovis och vad jag inte vill få på mejlen överhuvudtaget. Här ser jag vilken e-postadress det kommer att gå till. Och det här där det står push-aviseringar, det är om jag har appen installerad och även vill ha upp det i min mobil. Det vill jag aldrig. Som du ser har jag satt kryss på allting här. Jag är ju ändå inne på Canvas i stort sett dagligen, men jag behöver inte få en massa mejl om vad som händer i mina kurser. Men en sak som jag tycker är smidig att få mejl om, det är inlämningskommentarer. Alltså om en student har gått in på sin inlämning och skrivit en kommentar. För de är lite svåra att se annars. Så jag tar och väljer att det vill jag ha daglig sammanfattning på. För diskussioner rent generellt har jag valt veckovis sammanfattning. Den som jag tycker är viktig att få med en gång, det är de här bägge tillagda konversation och konversationsmeddelande. För det är ifall någon skickar något personligt till mig och då vill jag veta det och inte liksom behöva gå in och kolla på Canvas hela tiden efter meddelanden. Så de två, det är de enda jag har en riktig bock på. Sen kommer kalenderbokningar och där vill jag veta om någon bokar ett möte med mig. Men jag behöver inte veta det bums, det räcker att jag får en daglig sammanfattning. Och även när det är förändringar i grupper så tycker jag det kan vara bra att få veta det. Allra längst ner här har jag hittat ett riktigt guldkorn. Fel med innehållslänk. Det betyder att Canvas skickar ett mejl till mig om det är en länk som är felaktig i en kurs och en student har klickat på den länken. Det tycker jag är så viktigt att få veta så jag tar faktiskt och höjer den till en bock där. Och då är jag färdig med mina generella inställningar. Och nu vill jag förändra per kurs så då går jag till mina kurser. Här är det så att den här kursen, den är avslutad för länge sedan. Men jag har fortfarande några kollegor som håller på att bedöma restuppgifter i det. Det vill jag se så lite som möjligt av. Så därför går jag in på den kursen och så väljer jag visa kursaviseringar. Och sen så tar jag bort aviseringar för den kursen helt och hållet. Men den här kursen däremot, den ska snart starta. Och här vill jag ha mycket mera koll. Så jag går in här och väljer att jag vill visa kursaviseringar. Och sen är det faktiskt en hel del jag vill veta här. Jag vill veta när det blir förändringar i kursinnehållet. Men det räcker dagligen. Jag vill veta om någon kollega lägger ut ett anslag och det räcker också dagligen. Inlämningskommentarer ser bra ut. Det var samma som jag ställde in tidigare. Diskussioner vill jag veta dagligen ifall det sker diskussioner i den här kursen. Konversationer ser du att den finns inte med här att välja, för konversationer det gäller liksom för hela Canvas. Så skulle någon av studenterna i kursen skicka ett meddelande till mig, då kommer jag få veta det med en gång, precis så som jag ställde in. Och sen kollar jag igenom så att jag tycker det ser bra ut för den här kursen. Och nu är jag jättenöjd med mina aviseringar.